Hej allesammans och välkomna tillbaka till årets första smink- och skönhets-empties! Yay! För er som inte vet vad det här är, så är det här alltså en serie där jag pratar om mitt skönhetssmink och, eller skönhetsskräp, allting som jag har tagit slut på. Och det blev väl ingen i januari för att jag hade helt enkelt inte tillräckligt mycket. Och nu är det slutet utav februari, eller faktiskt första mars när jag spelar in den här, och den kommer väl om några dagar till er förhoppningsvis. Och jag tänkte att jag skulle visa er allt mitt skönhetsskräp då för januari och februari 2020. Så vi dyker in. Det första jag tagit slut på är The Body Shop's Vanilla Marshmallow Softening Body Lotion. Det här är alltså inte senaste julkollektionen utan förra julens Vanilla Marshmallow. Och jag har haft lite såna här kvar. Det är ingen fara, de håller sig på hyllorna väldigt länge, bara du inte öppnar dem. Det här är en superfavoritdoft hos mig. Den har också kommit typ en lite ny variant i år, eller då, nu i julas, som heter Warm Vanilla. Och de luktar så jävla gott, så den har tagits ut på älskar body lotionna ifrån The Body Shop. Sedan har jag The Ordinary Squalane Cleanser. Och det här är den stora förpackningen, den här tog jag slut igår kväll. Det här är en superfavorit hos mig att rengöra ansiktet, men inte för att ta bort smink. Det räcker alltså inte som min enda rengöring. Även om jag gör det i två steg, det gör jag alltid en gång för att ta bort allt smink och en gång för att rengöra ansiktet. Vissa rengöringar kan jag använda samma fast i båda stegen. Det kan jag inte med den här. Den tar inte bort smink, tar absolut inte bort vattenfast smink och absolut inte den mängden smink som jag har på mig. Men som en rengöring så är den jättefin för att göra rent ur den, också känns fantastiskt. Så rekommenderar, men det är ingen jättefavorit. Whoop! Jag har också gått igenom en stor glow tonic. Den här har jag haft i mitt skåp väldigt länge. Jag har också, nu ska vi se här, nu håller jag på att tappa ur den här. Jag har också fyllt på den en gång innan jag bestämde mig för att slänga den här nu. Då har jag pratat om den när jag har hällt över en pixiflaska, så har jag pratat om den. Men det här är i alla fall glow tonicen ifrån Pixi, och där är 5% glycolic acid. Superklar, eller supersolklar favorit hos mig, tycker jättemycket om. Älskar förpackningen, den är bara lite stort för mitt lilla badrumsskåp. Men jag älskar, jag älskar den. Kommer definitivt köpa och har redan en ny hemma. Makeup remover wipes ifrån Depend, vet ni att jag älskar, avgudar allt det där. Jag tror att jag har fler såna här i faktiskt. Nu ska vi se, nu är det lite kladdigt här ser jag. Jag hade en till här, där jag har tagit slut på. Jag kommer inte prata, men jag kommer visa. Jag kommer inte prata om Foreos masker, och det är för att Foreo, jag har ju en Foreo UFO, och det kommer en fullständig recension på den maskinen. Så jag kommer bara plocka undan dem. Men som ni ser har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag tror att jag har ännu fler här i som gömmer sig. 7, 8. Och det är helt enkelt för att jag verkligen vill testa ut UFO ordentligt. För att jag har spelat in en video, men den blir nedtagen hela tiden. Jag vet inte vad som är fel, så det kommer en ny sån snart. Sedan har jag i alla fall gjort slut på ett par eye patches ifrån Milk. De har jag också använt förut, de är okej, ingenting speciellt. Mellow Balm Cleanser, ni har ju en full recension där jag testar Skin Citys hudvård. Så vill ni veta mer vad jag tycker, så kan ni tycka där. Det jag kan säga är, för att kort sammanfatta det, att jag tycker om, men det är ingen solklar ny favorit. Men jag har ju tyckt om dem tillräckligt, men jag har gjort slut på typ allting. Där hade jag en till Foreo. Nu ska vi se, de här Skin Chemist Rose Illuminating Glow Hydrogel Eye Patch brände sönder mina ögon. Jag använde sån här i live en gång, värdelösa. Jag har en Egg White Sheet Mask Extra Glow ifrån, det är lite oklart. Det är Jin Yu tror jag det är, Jin Yu Beauty. Älskade den här. Den här gillade jag inte. Det här är Sephora The Primer Mask. Det här var en sån här gift with purchase som man fick någon gång när man handlade på Sephora, och jag tyckte inte om den här. Det lämnade som små klumpar på min hud efteråt, trots att jag hade masserat in allting. Nej, väldigt väldigt konstig mask, tyckte inte om. Den här älskar jag, och det vet ni om ni inte med på ett tag. Det här är Skintology's Fresh Start AHA mask. Det här är verkligen en sån här askunge mask som gör allt grymt för huden, exfolierar, lyfter, ger glow, allting. Men använd den inte samma dag som du vill ha det, utan använd den 2 eller 3 dagar innan, 2 skulle jag säga, innan du till exempel ska gifta dig, gå på någon rolig fest, studenten, whatever. Men riktigt, riktigt bra. Skintology gör fantastiska masker. Jag har också färgat håret en gång, men jag tror att det var innan jul. Har jag verkligen gjort det efter jul? Fast det är klart, när spelade jag in min års empties, det var väl kanske runt jul då, för att jag skulle få upp det. Oklart, det känns som att det är länge sedan jag färgade mitt hår. Jag har ju 2 cm typ utväxt.
Då är det väl kanske, jag vet inte hur mycket växer ett hår på ett år, tänkte jag säga, på en månad. Är det här, kan det här vara 2 månader? Ja, det kan. Spelar ingen roll. Det här är den hårfärgen jag använder. Det här är Schwarzkopf Natural and Easy 590. Och det är alltså inte en blåsvart. Mycket viktigt. Jag har 2 stycken handtvålar. Vi har haft en äppel och kanel över jul. Och nu har vi haft en Cozy Mood Limited Edition från Palmolive. Mycket bra, vi gillade båda, både jag och Fredrik. Jag tänkte att jag skulle ta med dem. Den här gillar jag faktiskt riktigt mycket. Den här köpte Fredrik sist. Vi brukar ha, just nu har vi som vi brukar då, en handtvål från Body Shop. Och det har vi nu också. I Ginger har vi nu. Men Fredrik hittade inte dem när han behövde en ny handtvål när jag var borta här några dagar. Så att, ja, den luktar nice, I liked it. Jag har den på marken. Jag har också gjort slut på en duschtvål ifrån Body Shop. Det här är Cactus Blossom. Fantastiskt god doft, en solklar favorit hos mig. Det här var vårdoften 2019. Hoppas verkligen den här kommer tillbaka någon gång, för den är så himla fräsch och så himla bra. Vad har vi mer här i då? Här har det ramlat ner en concealer, den ska inte vara där i. Den ska inte vara där. Okej, okay, jag började nysa, hunden fick ryck, batteriet dog, lamporna började, du vet, nu du. Så om vinkeln blev lite crooked nu så var det bara därför. Jag kommer i alla fall till det här är Lernberger och Stafsings Dry Clean Black. Och den här finns inte längre att köpa, den är helt discontinued. Och jag vet att den finns på typ Ullared och så. Men jag är på jakt efter ett nytt favorittorrschampo i svart. Det är jättesvårt att hitta ett som jag tycker om, men det här har varit min favorit jättelänge. Jag har gått, jag vet inte hur många såna här jag gick igenom förra året. Jag har en kvar nu tror jag. Jag har en öppnad igång nu som jag tror är min sista. Och jag har inte köpt några nya, så den är liksom min sista nu. Min andra favorit är Kronans apotek, men som jag har pratat om där också så älskar jag det. Men förpackningen, alltså den går hela tiden sönder i den här typ. Så jag orkar typ inte det heller. Så jag letar efter ett nytt torrschampo som gärna är så här stort, för jag går igenom väldigt mycket torrschampo. Och gärna svart eller helt genomskinligt. Så har några bra tips, så leave it down below. Solklar favorit i alla fall. Sedan har jag en multi-action face cleanser ifrån Skin Treat. Den här är riktigt bra. Den här har jag haft sista månaderna. För det är några stycken nu i min dusch. För att även om jag försöker att inte duscha ansiktet så där i duschen, så gör jag det emellanåt. För att man inte har tid eller inte orkar eller du vet så. Och då det här är den jag har haft i duschen nu i slutet. Och det här är alltså deras multi action face cleanser. Skin Treat finns ju på Kix och Åhléns tror jag. Älskar den här. Skitbra, även om den löddrar, så strippar den inte med huden. Den gör den len och rengjord, vilket jag verkligen älskar. Sedan har jag en till duschtvål, ja, precis. Och det här är, som ni ser har inte jag fått ut riktigt det sista. Det här är Warm Apple Pie Hugs ifrån Treacle Moon. De gör några av mina favoritdofter. Jag tycker de har så himla roliga dofter på Treacle Moon. Och den här luktar verkligen äppelpaj. Mm, nej, men alltså jag gillar den här jättemycket. Den var väldigt, väldigt stor och jag tycker att Body Shop är lite bättre i storlek då. För det första man ska ta med sig, och sen det faktum att jag tröttnar lite på dofter och då öppnar jag ny. Det är ofta därför du vet de tar slut lite såhär pö om pö typ. För att den här tog så jävla, för det första är det 500 ml, den tog skitlång tid då. Det är som så, och sen gillade inte Fredrik den här, han tyckte den luktade för sött. Så det tog ju jättelång tid för mig att gå igenom den själv. Men fantastiskt doft verkligen, bara lite stor. Jag har också gjort slut på ett par fransar, det här är Amber ifrån Liahanna Cosmetics. De är döda, totala favoriter, det vet ni, jag behöver inte tjata. Jag har gjort slut på min P. Louise Eyeshadow Base. Det här är P. Louise Eyeshadow Base och det här hade varit färgen 02. Jag har redan köpt och öppnat en ny. Och när jag beställde den här nya så var 02 slut. Oj, så jag fick beställa färg nummer 01. Men jag har den här och det är inte jättestor skillnad. Den är lite ljusare. Men hellre lite för ljus än lite för mörk. Så absolut holy grail. Vill ni ha en fantastisk ögonskuggsbas, då är det P. Louise. Sedan har jag tagit slut på en Budgie The Apple Cider Scrub. Och det här är en liten som vi fick i typ något reskit. Det här är ju total räddning för mitt hår. Jag får lätt build up i min hårbotten eftersom jag använder extremt mycket torrschampo och sådär. För att det blir glansigt väldigt fort, allt det här du vet så. Och jag älskar den här, mitt hår älskar den här, den är fantastisk. Jag håller på att testa ett annat typ volumizing paste, alltså det är väldigt likt den här typen av produkt, skrubb så här ifrån, jag kommer inte ihåg vad märket heter nu, men som jag har älskat.
Men jag kommer gå tillbaka till den här från Budget någon gång. Den kommer också, den stora storleken, i en typ en sån här förpackning liksom. Vilket jag tagit slut på tidigare, som ni har sett. Men jag älskar de här. Budget gör fantastiska hårprodukter. Och jag kommer komma till det nu när det kommer till torrschampo. Då att jag har tagit slut på de här Lennberg och Stavsting och det. Ja, jag kan komma till det på en gång. Att jag har två stycken till mini-varianter. Det här är Volume Dry Shampoo och Multitasking Dry Shampoo. Det här är mindre storlekar, men alltså, de här är så jävla bra. Alltså de är verkligen det. Älskar Budget. Det enda då som jag inte tycker om är, jag älskar, eller vad ska man säga, det enda som jag har att klaga på är att jag älskar hur håret känns av Volume Dry Shampoo. Alltså att det ger struktur och sådär, som ett texturschampo. Men det rengör inte tillräckligt. Medan The Multitasking Dry Shampoo rengör tillräckligt, men det gör ingenting mer. Och jag hade velat ha de här ihopslagna mer. Det betyder inte att jag inte älskar dem, för det gör jag verkligen. De luktar också jättegott, lätt att få tag i, finns ju på Kicks då, och Lens också tror jag. Fantastiskt, fantastiskt bra, och om inte jag hittar några andra torrschampon snart, så kommer jag att bara köpa Budget, för att det funkar jättebra. I love them, och de är billiga. Vilket jag tycker är viktigt då, eftersom jag går igenom så mycket torrschampo. Jag har tagit slut på en nattmask. Det här är Beauty Pacific Instant Hydrating Mask. En jättefavorit hos mig. Jag har haft den här i lite mer än året och använt den flera gånger i veckan. Jättedryg. Älskar den här. Det enda som jag inte tycker om är doften. Den luktar väldigt, väldigt naturligt. Alltså den luktar väldigt, väldigt gå ut i skogen och dofta typ. Och jag gillar inte det supermycket. Jag vill hellre att de inte luktar någonting alls då. Men den här är sjukt, sjukt bra. Vill ni ha en fantastiskt bra återfuktande mask, då är det Beauty Pacific. Jag har tagit slut på ett Body Shop Camomile smör. Det är inte heller någonting nytt på den här kanalen. Jag vet inte hur många jag gick igenom förra året. Ni har ju sett mina årsämtis antagligen. Och jag älskar de här. Jag har redan, ska vi se, jag tror jag har tre stycken till nya. Jag har ingen sån här öppen just nu, för jag tog slut på den här häromdagen. Och jag håller på att gå igenom lite andra oljerengöringar. Men absolut holy grail, kommer för alltid använda. Sedan har jag en rengöring som är också innan skin treaten, tror jag, eller lite samtidigt. Jag gjorde slut på den väldigt fort i alla fall. Jag har haft i duschen. Det här är Elemis Superfood Facial Cleanser. Bra cleanser, men det var lite för liten för att jag ska kunna ge någon ordentlig recension. Men jag gillade den mycket. Men jag vet inte om jag, alltså om vi jämför då, så tror jag typ att den här storleken kostar lika mycket som den här storleken på Skin Treat. Och det här är liksom 30 ml, det här är 150. Och jag tycker typ bättre om Skin Treat, så jag vet inte riktigt varför jag skulle köpa Elemis. Jag har en liten body butter. Gud, jag borde ha ett stort body butter också. Undrar var jag lagt den tomma förpackningen. För att jag vet att jag tog slut på en body butter. Nu ska jag bara titta om jag ser den, om jag har lagt fram den här någonstans. Och skitsamma. Det här är ett litet body butter i pärondoften i alla fall. Ifrån The Body Shop. Det här var en av juldofterna. Fy fan vad jag älskar den här doften, och fy fan vad jag älskar body butter ifrån The Body Shop. Jag har som sagt gjort slut på en stor, jag får prata om den i nästa månad. Det blir så ibland. För jag vet inte var jag har lagt den nu. Sedan har jag en till duschgrej. Det här är Harmonizing Foaming Shower Gel ifrån Rituals. Jag gillar inte Rituals produkter jättemycket, för jag tycker att de är lite för hårt parfymerade. Men just den här doften tycker jag mycket om, speciellt i duschvarianterna eller liksom husdofterna. I like it. Det var en liten storlek som vi fick i adventskalendern, om inte jag missminner mig. Oj då, nu river jag saker. Sorry. Jag har tagit slut på en oljerengöring från Caudalie. Det här är en makeup removing cleansing oil som jag älskar. Har gått igenom flera stycken förut. I really love. Sedan har jag en från Oskia London, och det här är deras Renaissance cleansing gel. Den här har jag flera stycken kvar av, för att de här har vi fått i kalendrar och i boxar och limited edition boxar och allt möjligt från Look Fantastic och Glossy Box och allt möjligt. Älskar den här så himla bra. Verkligen, jag var chockad över hur mycket jag tyckte om den. Och jag har fler sådana kvar, så det kommer jag definitivt använda. Jag har gjort slut på en IQ Brow Eyebrow Tint. Och det här är alltså en sån här som man skruvar upp och så kommer det färg. Och den har torkat ut. Jag tror att det finns lite kvar, för att annars tror jag att den här delen hade varit ljust. Men den har torkat upp nu, och jag har fått så mycket användning av den här. Super, super bra. Älskar den här, speciellt när jag har varit typ iväg. Den här fick vi på Daisy Beauty 2019, så precis ett år sedan då, lite mer. Och den har varit slut ett tag, så det var nog årsmärket. Och den har jag tyckt om
supermycket, verkligen så himla värt. Sedan har jag en liten beauty blender, liquid blender cleanser som jag tycker var nice. Den använde jag när jag tvättade alla mina penslar sist och då gick den åt så riktigt bra. Jag har en makeup store face mist och jag har redan en ny här, det här är ju den nya förpackningen. Älskar den här, alla som har testat den här i makeup store vet att den luktar så jävla gott. Och den är bara så jäkla nice. Ja men jag gillar den här. Jag saknar lite den runda förpackningen, jag vet inte vad jag tycker om den fyrkantiga. Men misten i sig är fantastisk. Så den här har jag gjort slut på. Sedan har jag en liten handkräm ifrån Biotherm. Det var en handkräm som inget annat. Jag borde ha typ 20 handkrämer till här i, för jag har aldrig smörjt mig så mycket för jag är så torr. Men jag öppnar ju ny hela tiden och de ligger ju här i drivor, så jag ska ta slut på några nu. Nästa gång blir det nog många. Jag har 5 saker kvar. Jag har en nourishing cleansering från MPK, en sån här liten som jag hade med mig någon gång när vi reste eller var nere i Skåne eller var vi borta vid jul. Det är väldigt oklart när jag använde den här, men jag gjorde i alla fall slut på den då. I liked it a lot. Jag gillar ju MPKs produkter väldigt mycket. Jag har också gjort slut på en Time Filler Eyes från Filorga, en ögonkräm. Gillar mycket men jag tycker att den är lite för dyr så kommer inte köpa full sizen. Sedan har jag gjort slut för att jag gjorde tyvärr ett misslyckat, eller för att göra en lång historia kort, jag gjorde en jätte så här crazy utspisad sminkning till min Instagram. Och med massa glitter och blommor och blablabla, och sen råkade ta bort allt material 9 timmar rakt i papperskorgen. Då gjorde jag i alla fall slut på den här. Det här är Liquid Fix, det är typ som mixing liquid från makeup store. Och jag tror att det här är PS, jag tror att det är Primark märke eller. Så den har jag tagit slut på. Sedan har jag tagit slut på en nail oil serum och det här är O2 ifrån Depend. Jag gillade den här men jag gillade deras andra variant bättre. Den som är typ en fyrkantig det är en droppe kvar här, jag ser det, jag ska olja min nagel nu. Nej men, jag gillade den här men jag gillade deras fyrkantiga bättre. Och sist men absolut inte minst är ett serum och det här är från Dermalogica och det här är Age Bright Clearing Serum. Det här är en av de bästa serumen som släpptes förra året. Sjukt bra serum, skulle definitivt kunna tänka mig att köpa igen. Just nu så har jag inte så mycket orenheter i huden. Vanligtvis har jag väldigt, eller just precis idag så har jag precis min mens gått över igen. Så jag har lite små breakouts, men det är inte orenheter nödvändigtvis utan det är mer hormoniellt. Annars så mår min hud ganska ok. Så jag känner inte att jag behöver det här precis nu. Men absolut fantastiskt serum, älskade detta, lite dyrt men rekommenderar verkligen. Så det här var mina empties för januari och februari. Inte super mycket grejer. Det här är ungefär vad jag brukar räcka upp på en månad typ. Nej, inte okej då, lite väl mycket. Men jag försökte göra slut på lite saker som börjar att bli dåligt, typ rengöring och sånt här, ni vet, som jag har haft öppet väldigt länge. Så förhoppningsvis fortsätter jag med den delen. Och som sagt, det kommer en recension där på Foreo UFO:n så småningom. Jag ska bara ha tid att spela om den, kanske då, jag får se. Tack så mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera när du går ifrån. Lämna jättegärna kommentarer på vad du har tagit slut på. Så syns vi igen i kommentarsfältet. Hejdå!